Kära entreprenörer, mina damer och herrar. Hjärtligt välkomna ska ni vara till EY Entrepreneur of the Year 2017. Priset årets manliga stjärnskott 2017 går till Magnus Olsson från Pamaco Total Service AB. Årets kvinnliga stjärnskott 2017 går till Stina Ärensvärd Jubico. Priset bästa internationella tillväxt 2017 går till Gudrun Sjödén. Priset Entrepreneur of the Year går till Ashkan och Said. Varför tror du att ni vann den här utmärkelsen? Jag tror att vi fokuserar väldigt mycket på hur kan vi bygga vidare på våra bolag oavsett i vilket skede som de är. Så att vi låser oss aldrig i det som vi har haft som ursprungliga affärsplan, utan vi tittar vad har vi för förutsättningar idag, och det är inte alltid samma förutsättningar som vi hade igår.